Sometimes have the tendency to look at you religiously. Cause nothing even matters. Och då? Ni tycker om afroamerikanska män. Är det så? Ja, game med Molly här. Fan, levla upp din paladin. Levla upp! Levla upp! I'm so proud of you. I'm so, so proud of you. Man, är styr, jag vet inte om jag vågar. Vi styr från skill och bara, hallå! Hej, Molly här. Ska vi ta en fika? Det roligaste, han bara jag går inte hem med tjejer som är fulla. Jag bara, du knullar till tjejer och fulla då? Eller vad sa du? Hej. Vi ska springa lite, det ska bli jättekul. Jag är jättetaggad, jättetaggad. Ja, hej, välkomna till Rocktjejerna. Nu gör vi det här. 1, 2, 3, 4. Ja! Bra! Jag skojar, vi är söta, vi är glada. Vi spelar inte rock. Happy day, happy life, happy summer day. Hej, välkomna till Mollys. Oj! Okay, I just realized that it's not called Sack-o-Sack. It's called a beanbag chair. I'm sorry, I won't do it again. I regret everything. Yeah. It's wearing. Yeah. Förlåt, men hur fan kan man vilja vara med i en sån här film? Hur kan man vilja tacka ja och skådespela? Ser ni? Vad har du? Hey baby. Hey babe. Hey. How are you doing? How's life treating you? Nej, men lite rosig bara. Ja, fast väldigt mycket också. Oj. Hej. Hej. Aldrig så nära. Aldrig, jag får panik. Jag får en konstig självbild av mig själv. En bild av mig själv. Jag vet inte, jag tycker nu, att han bara ligger. Nu är vi här igen, jag och Andreas Wik som ja, säng. Ja, tillbaks där vi brukar vara. Oh, men vi har en tredje deltagare. Då var vi äntligen ensamma. Välkommen till vuxenvärlden, Oscar Sia. Här har vi de små fjuna på överläppen. Själv har man varit med ett tag. Jag också. Oj, oj. Ja. Hallå. Jag var lite sexy teacher. Ja. Ja, jag har en grej. Jag hejar på det. Vi ses. Moment and a waking in the fucking your ass. Gör nu. Jo, jag måste släppa den. Det är min favoritlåt av all time.
Det är gullepluppen. I wanna know, whoever told you I was letting go, the only joy that I we're still trying. So you should know that I'm gonna say goodbye this time. Pay me what you want. This better end my life. Molly, är du, kul, tycker du det är kul att titta på dig själv? Ja. Jag vill bara säga hej till alla er basic bitches som bara har Snapchat för att visa upp sig. Hej! Hej! Hey. I appreciate you! Du menar, se kär ut. Det här kommer aldrig gå. Nej, och nej, det här kommer gå till helvete. Här är hon redo för Grammys. Men han... Nu, drukta. Vad gör du? Hej hörni. Alltså, det är inte oproffsigt om jag är gay. Nej, hallå, det här var ingen bra vinkel. Ja! Här har vi en Oscar Sia redo för gala. Oh my god, this is I'm thinking about how people fall in love in mysterious way. Det här är DJ Firepower. Du hittar min nya singel Smashed på SoundCloud. Kolla, look it up bitches. Som DJ är det viktigaste att ha energi. Det här får jag ifrån mer bland annat. Spons. Ja, jag har spelning också. Glöm inte kolla upp mig, DJ Firepower. Spela på Ibiza i sommar. Nu gör vi det här skiten alltså. Baby.